annorlunda var. Nästan lakritssmak. Lakritssmak. Men lite mer. Du har ju satt det helt perfekt. Jag har gett hela det. Mm. Väldigt mild och god. Det var rätt annorlunda än förra. Det är men mycket soja smak också. Det är väl då någon marinerad soja han pratar. Mm. Det smilar ni gubbar och så säger ni cheers! Chūtoro. Chūtoro.